Suppose I were to offer you $1 million for one night with your wife. För en natt med din fru. Ja, för fan, det tar vi. I'd assume you're kidding. Let's pretend I'm not. Jag skulle ju bara, jajamensan. Vadå, du skulle ge bort din partner? Vem som helst, det skulle spela någon roll, tror jag. Det spelar absolut ingen roll. Det är $1 million, var det inte så mycket? Det är tänk vad mycket du kan göra. Du kan ju köpa någon ny år tillsammans med. I tell you to go to hell. Skulle du sälja mig för $1 million? Det finns inte pengar. Man säljer inte sin fru. Det är inte en ko. Jag ska gå på marknaden och sälja den. För att rädda min ekonomi. Think about what this money could do for us. What it could do for our future. Det här är anledningen varför jag är singel. Va? Man kan aldrig lita på kvinnor. Skämtar du? Saj. Och man ska inte loss. Nothing's gonna happen. You don't choose. Hon blir sad, den där snubben. Pussas kan man en miljon. Mamma. Jag tror inte du... Nej, lägg av nu. Men tänk dig, en fetig knuppe börjar tafsa dig. Men sluta nu, mamma. Hade du legat med Robert Redford då? För en miljon? Mm. Det är nog inte så många som jag inte hade gjort det med för en miljon. Ja, men man kan ju våldtäktsduscha några veckor efter, sen är det bra ju.